Och man är ett par sekunder kanske får vinna ett guld. Jag får gåshud när jag tänker på det. Det var nog några av mina längsta sekunder i mitt liv. Och det gör jag. Sen efter det så är det ren och skär ryggmärgskänsla och magkänsla var jag skjuter. Everything comes down to this. Sweden score, Sweden win. Bengan Boys är för alla i vår generation det största vi har haft. Och att nu få vara en del av svensk handboll och försöka bära deras arv vidare, det är någonting man gör med en stolthet. Bengan Boys var ju en stor del av handbollsuppväxten för mig. Man tittade på dem på tvn och följde med deras resultat. Det var ju stora idoler som växte fram där under den tiden. Man kommer ihåg från just den matchen och jag kommer ihåg just den kvällen och alltså då någonstans började drömmen komma att jag vill också vinna ett guld för Sverige. Jag vill också spela i landslaget. Jag vill också vara en del i det här. Så att den drömmen har funnits sedan dess. Det var ju covid, det var tester varje dag om jag inte minns fel. Det var ganska oförutsägbart sådär vilka som skulle kunna ställa upp, men till matcherna på grund av att det var många som blev positiva. För egen del så blev det nu lite drabbad. Jag blev testad positiv då och fick isolera mig under en lång del av turneringen. Men trots det så höll vi gemenskapen och vi gick som en enhet väldigt starkt framåt och bara marscherade genom turneringen trots att många matcherna var väldigt tajta och svåra. Jag tror att inställningen var från början liksom att det är väldigt, väldigt öppet och sen så började vi turneringen och vi fick det ganska bra till att stämma från början. They have done it. What a comeback. And with that, Sweden are going to win this one and are going to book their ticket to the semi-finals. Jag kommer ihåg, jag får gåshud när jag tänker på det. De startar i rasande tempo. Vi ligger under med 4-5 mål, 6 mål. Det känns som att det är ett tåg som bara kör över oss. Away goes Deacon Mann, looking to go alone. Deacon Mann. 5-1 for France, Sweden with the timeout. Men vi tar timeout och vi är ganska lugna i det. Att, det är vad som har hänt. Vi tuggar på, vi är svenskar. Osbergar, there you go. To Nahi on the wing, and that's a good save by Palika. Close the gap well. There's an empty net to shoot into. Oh, he got a touch to it, Vincent Gerard. And there's another empty net to shoot into. Can he get number 3, Andreas Palika? He can indeed, and Sweden are level. Gelinski and Gottfried's and Mr. Sweden himself. Ludovic Fabregas saved! Oh my goodness me! The game is over! Sweden go through to the final. Och när vi väl gick till final så kändes det som att idag
den här gången, nu är det vår chans. Lite speciell upplevelse för mig då det blev klart på finaldagen att jag fick lov att vara med. Då jag kom ut ur en karantän. Sweden missed 2 penalties early on through Hampus Vanna. Ekberg looking to make it 3 from 3 for him. And he can't, he gets a rebound though, he puts that away. Vi i Sverige har historiskt sett väldigt, väldigt stora problem med Spanien. Det är inte alltid det roligaste landslaget att spela mot. Vi spelar en väldigt bra final. Och precis som en final ska bli så blir det extremt jämnt. Det är en final och man är ett par sekunder kanske får vinna ett guld som man har längtat och kämpat över hela sin karriär. Hej, sluta där! 19 sekunder. Det är fram till Europamästare. Kör vi tysk höger. Dansk vänster. Kommer rätt. Om jag inte släpper den. För hela ditt jävla liv håll han i ryggen. Så får du mellan benen. Ja. Rinda! Är det så på läget så tar det. Han är dålig på kanten. Jag tror att någonstans så var alla väldigt, väldigt klara med vad de skulle göra när timeouten var liksom avslutad för att vi hade varit så tydliga. Vi får instruktioner utav Jim, vilket är tydliga och klara. Vi kommer till slut till ett läge för Albin som kommer brett. Han blir knuffad av Canelas. 1-2 ball out to Albin Lagergren. It's a penalty. It's a penalty for Sweden with 1 second left on the clock. No seconds left on the clock. Ja, men det är också att du får 1000 känslor direkt. Det är allting från att du blir glad men du hinner bli nervös, du blir orolig, missar vi då? Det är kanske förlängning. Det var nog några av mina längsta sekunder i mitt liv. Ja, men det var rätt människa på rätt plats. Min gamla rumskollega, en kompis och vän från Ystad-tiden. Så att, ja, men det känns verkligen så. Är det någon som sätter den här straffen så är det min vän Niklas Ekberg. Everything comes down to this. Mina ritualer innan straffen är väl att man kommer fram, känner på bollen lite. Sen så brukar jag göra 2 studsar innan jag går fram och ställer mig för att bli klar för att skjuta. Niklas Ekberg versus Gonzalo Perez de Vargas. Men sen så hade jag någonstans en plan också att jag skulle finta en gång för att se lite grann vad målvakten gör. Sweden score, Sweden win. Och det gör jag. Sen efter det så är det ren och skär ryggmärgskänsla och magkänsla var jag skjuter. Jag kommer ihåg att jag tittade inte på straffen utan det här är så ett speciellt minne i min karriär och just den här situationen. Utan då är det så att jag står på planen tillsammans med Albin Lagergren. Jag tittar upp till vänster, kommer ihåg, och ser att Ola Lindgren som då tillsammans med Bengan Boys står och när han står någonting sånt här i Viaplay-studion och även han fullt nervös. Och då tänker man bara nu står jag på banan och ska försöka vinna något. Vi ska försöka vinna något som han har gjort flera gånger. Och så ser jag att han jublar och då förstår jag att straffen är inne och glädjen är obeskrivlig. När bollen går in så är det ju total förvirring i typ 2 sekunder och sen efter det så är det ren och skär glädje. Jag vänder mig upp mot läktaren och skriker rakt upp mot läktaren. Jag vet inte riktigt vad som går igenom en där. Sen så kommer ju alla grabbarna och hoppar på en och firar med en. Det är mitt bästa minne och ögonblick i min handbollskarriär. Att få vinna ett guld i en blåguld dress för Sverige som man själv hade en drömmen. Du vet när man började där med att sitta och äta popcorn och kolla på Bengan Boys. Sweden are the champions of Europe! Det är ett av de största idrottsögonblicken i min karriär.